på tre, skrik alla och sträcker ut händerna. Är ni med på det? Nej! Är ni med på det? Nej! Ett. Två. Tre! En gång till. Simon, ställ dig bakom scenen. Du måste få med allihopa, din jävel. Nej, gå upp på scen. Och så tar du ner din mick, för den kanske är i vägen. Och så på tre, är ni med? Ett, två, tre! Batterierna dog. Jag bara...